Sportdynamik. I videon om vardagsmekanik så visar jag den här sliden. Då jag poängterar att det finns mycket material om fysik i vardagen. Till exempel den här fantastiska boken. Det finns också jättemycket material om sport och mekanik. Till exempel Mathematics av John Barrow som, som är en fysiker i Cambridge. Men sådana här böcker förklarar ofta för en som kan väldigt lite matte eller fysik. Så syftet här är något helt annat. Det är att ta vardagsfysiken som du kanske redan har med dig in på kursen och koppla den till det vi gör på kursen så du klarar lärandemålen bättre. Och Modellering pratar också om i vardagsmekanik. När man övat lite på lösa ekvationer så ser man att den här förenklingen från verkligheten kräver viss erfarenhet. Och Det är klart du kan tillägna dig den erfarenheten men bara öva på den här kursen men varför inte använda erfarenhet som du redan har. Till exempel, låt oss säga att ett konkret mekaniskt problem handlar om att bygga en bra vevaxel. En vevaxel är en väldigt grundläggande komponent i viktiga system som går tillbaka långt i till historien. Det vill säga, den här rör sig i alla fall en del av en cirkel, så rör den här sig in och ut. Och I videon om enkla maskiner hade jag det här exemplet, då man ser tydligt att det är rotationell rörelse går till linjär rörelse. Men nu påstår jag att för att få djup förståelse för det här och kanske till och med kunna optimera ett sånt här problem i framtiden, så om du skulle kunna vara vevaxeln själv, då skulle du förstå den bättre. Så jag säger inte att du ska börja med boxning idag för att göra det här, men särskilt om du redan har provat boxning, eller karate eller liknande sporter. Man överför rotation i höftpartiet till en approximativt linjär rörelse då man slår mot till exempel en sandsäck. Jag ska ta upp en tentuppgift sen om hur en karateexpert försöker slå sönder betongplattor. Så Har du kroppslig erfarenhet av det så kan du genom analogi överföra det till förståelsen av vevaxeln. En del tentauppgifter har jag så här bredvid varandra för att man ska se likheterna före man ser skillnaderna. I Karlstad är vi ganska tursamma just med sport för vi har studenter från elitidrottsuniversitetet som kan hjälpa oss med demonstrationer. Och de som är elitidrottare och håller på med fysik kan förklara det här på ett sätt som många atleter inte kan. Cornelia kommer att förklara tyngdlyftning för oss Olof kommer att förklara amerikansk fotboll. och Bägge gjorde jättefina demonstrationer på föreläsning. Men syftet med min att det ska tillämpa också på din sport. Så i framtiden kanske du kommer att stå här och ge läsare och tittare tips om din klubb. Och då är det alltid någon som säger, men jag gör ingen sport. Men du kanske gör e-sport? Kan e-sport ge kroppslig erfarenhet av mekanik? Mitt svar är kanske. Låt oss gå till den enklaste sporten, som till exempel skulle kunna vara att springa. Och det är själv inte självklart att alla kan göra det, till exempel de som är rullstolsburna. Så det finns massor av uppgifter i boken, om till exempel vt grafer där De plottar hastighet mot tid. En del kanske har jättemycket meter per sekund, så du kanske måste skala ner och försök springa för att följa grafen. Det finns avancerad mjukvara för att göra sånt här men för våra grova ändamål så skulle det räcka att göra en kort film när du springer. Och någonting i bakgrunden eller hur stor du själv är kan hjälpa dig att uppskatta dimensioner då kan du ge dig själv en betyg hur bra du lyckades följa grafen i boken. Och genom det har du då fått en klart fördjupad förståelse av vt grafer Men mer konkret, hur får du ut hastighet från en film? Kolla upp hur många frames per second din kamera har, alltså hur många bilder det är per sekund. Om till exempel 30 så är det ungefär 30dels sekund mellan stillbilderna som en film består av. Så om du stegar igenom filmen, som här när vi sparkar en fotboll, så kan du uppskatta från att du vet ungefär stor fotbollen är eller någonting i bakgrunden, att bollen kanske på den här 30dels sekunden har rört sig ungefär två decimeter. Bara grovt nu. Och Då blir det 2 gånger 30 är 6 meter per sekund. Sen om man ska ha PT så är hastighet ett gränsvärde. Den här tidsskillnaden är liten. Men för rimliga hastigheter så är det en ganska kort tidsskillnad, det vill säga hastigheten hos objektet vi filmar ändras inte jättemycket mellan tidsstegen. Om det jag sa nu var svårt att förstå, så när du gör det här konkret så kommer du att få en djupare praktisk förståelse av vad sådana här grafer betyder. Och du som tycker det är för lätt, jag kan ju veta graf. Jag som lärare märker att även starka studenter har svårt att förutsäga när någon student rör sig i min demonstration på föreläsningen på något visst sätt. Men om du filmar dig själv kommer du direkt att tänka på att människokroppen är komplicerad. I dynamiken börjar vi med en partikeldynamik. Men du är egentligen en stel kropp. Eller egentligen deformerad kropp men till hyfsad approximation stel kropp. Till ganska dålig approximation partikel. Ta till exempel en film om akrobatik. Det ska vara helt omöjligt att förstå om du betraktar den människan som en partikel. Så nu tar jag mitt första konkreta exempel. Cornelia kommer att visa oss tyngdlyftning. Då kan vi utgå från en tentuppgift som handlar om vanligt lyft. Så Många studenter har provat att lyfta en låda eller varför inte möbler när man flyttar. Och då vet de flesta att man ska lyfta ergonomiskt. Om tyngdpunkten hos lådan G2 ligger för långt ut från kroppen, då kan man få ont i ryggen. Och det gör med att kraftmomentet från MG, från lådan, måste balanseras på något sätt när du står stilla. Så någon muskelgrupp måste hålla emot och människans muskelgrupper ligger ofta nära ben. Och I det här fallet nära ryggraden. Då har gjort ett snitt genom ryggradskotan här. Så kan vi räkna ut normalkraften och tvärkraften, eller sjukraften, på den här kotan och Ingen av de här belastningarna är väl egentligen bra, men ni kan tänkas att just den här belastningen känns att den skulle göra ganska ont. Sen börjar någon undra, men den här ryggraden ser ut som att den går genom magen på den här personen. Ja, men det är för att egentligen kanske jag skulle rita så, och kotan är där, men det blir så trångt med den här kraften till så jag har ritat den lite ut här, så den här personen har en jättetjock rygg. När man pratar om biomekanik, som i det här exemplet, så är det alltid folk som tänker, ja, men jag är inte så intresserad av ryggraden. Det jag försöker säga här är alltså att om du skulle kunna själv vara den här maskinkomponenten, då har du en helt ny sorts känsla för vilka krafter som ska man uppstå i den här pinnleden A. Och det här var en tentuppgift om att jämföra de här två exemplen om måtten bara omskalade. Och I det fallet fick man ut att det blir mycket riktigt ganska stor kraft här om lådan är lite för långt ut. Och den erfarenheten kan man överföra från att bära möbler eller lådor till tyngdlyftning. Det Cornelia berättade var att armarna ska vara lite som snören. Det låter överraskande för den som aldrig provat förut. Man kan tycka att ja armarna håller ju fast här. Så Ungefär som en boxare slår med höfterna så ska en tyngdlyftare lyfta med kroppen och inte bara med armarna. Men med likheten med statik, man ska hålla stången nära kroppen och inte långt ut som det här. Och Det kan de flesta förstå från sin vardagserfarenhet. Så om lyftaren rör sig ungefär så här, notera att en så här enkel modell av en människa är ändå ganska komplicerad. Det är bara två ledade punkter här i människan och ändå ger det väldigt många olika möjliga positioner. Så om just det här lyftet tar drygt en halv sekund så är det några som har mätt faktiskt kraften på en våg som den här lyftaren står på. Så om lyftarens kroppstyngd är runt 100 kg och stången med vikt är drygt 100 kg, då är systemets tyngd drygt 200 kg. Så utslaget på vågen är drygt 2000 Newton. Och så får lyftaren börja lyfta. Så filmar vi och prickar in utslaget på vågen. och ser det ut någonting sånt här från den här artikeln i tidskriften Medicine and Science and Sports. Du kan själv prova att stå på en våg och hålla in vikt och flytta på den dynamiskt, så här fort. Då händer det som till en början kan det verka lite överraskande att det går upp här. Det blir mer utslag på vågen än systemets tyngd. Men här, i den här delen av lyftet, har tydligen stången och lyftaren är lättat ett kort tag från vågen. Så att utslaget är lägre än vad det var när personen stod stilla. Och sen i sista delen av lyftet så går den upp igen. Och sen kommer den stabilisera sig vid systemets tyngd. Så har du någon provat tyngdlyftning så hoppas jag att den här korta diskussionen ska väcka olika tankar så jag är inte expert på elitidrottstyngdlyftning. Jag kanske inte kan hjälpa dig att lyfta bättre. Men den här videon handlar om att gå åt andra hållet och ta den erfarenhet du redan har och kanske överföra den till den här kursen. Sen kan man ju inte utsluta att i framtiden kanske det hjälper din tyngdlyftning om du har lite mer mekanikförståelse. Men det lovar jag ingenting om. Så relativ hastighet i dynamik är något som är viktigt i jättemånga sporter. Jag har valt amerikansk fotboll här eftersom jag hade Europamästaren Olof på föreläsningen och visa lite. Då fick han och en kompis springer in i sin salen med amerikansk fotboll och kastar den till den andra. Och den här typen av överföring av en boll eller en puck händer i många sporter. Men till exempel i vanlig fotboll, som jag är mer bekant med, så sker passen ofta på ett sätt som man inte får riktigt lika kroppslig erfarenhet av det som när man spelar kanske handboll eller amerikansk fotboll, där man springer. och Det är lite kortare pass som kan vara i ögonhöjd. För Då ser den här personen från sitt perspektiv att spelare B ser ut att röra sig så här. För spelare A sprang lite snabbare. Så relativt spelare A så rör sig faktiskt spelare B lite bakåt. Och det här kan göra passningssituationen väldigt komplex. Vi kommer att räkna på det här sen i en exempeluppgift om flygplan. Så det är precis samma matematik, men har du kroppslig erfarenhet av relativ hastighet i din sport så försöker jag hjälpa dig att du ska kunna vara flygplan A eller flygplan B och tänka hur det här påverkar ditt passningsspel. Det enda vi göra är överföra det här nu till våra kvantitativa resonemang med siffror och små trianglar av hastigheter. I videon om relativ hastighet. Jag har också en uppgift under Marcus videouppgifter. Följande hockeyspelare A i ett lokalt hockeylag har pucken med klubban och åker med till exempel 4 meter per sekund. För att passa till den här spelaren som står stilla ska den här spelaren sikta rakt mot spelaren, lite framför jämfört med sin egen hastighet eller lite bakom jämfört med sin egen hastighet. Så om du åker eller springer ganska fort med en boll eller en puck, tänk på var du egentligen kastar eller skjuter. Jag påstår alltså att du redan vet hur man hanterar relativ hastighet i ganska komplicerade situationer. Bara du kan överföra det hit. Mitt tredje exempel skulle jag vilja ta mig själv. Jag går ju shotokan klubb. Så här är jag. Nu vill jag direkt poängtera att det här är inte en instruktionsvideo-karate. Det finns många bättre sådana på Youtube. Utan här ska jag bara säga lite om hur man kopplar karaten till fysiken. Som alla boxare vet, om man slår med handen så blir det inte särskilt bra. Handen är en ganska lätt kroppsdel och, man, och muskelstyrkan i bara armen är ganska liten jämfört med totala muskelstyrkan i kroppen. Till exempel i benen och magen. Så istället slår man från höften. Till exempel så här. Så vad är det som händer här? Jo, om du tittar på till exempel bältesknuten så ser du att det är den som driver slaget. Men man vill inte slå bara i luft. Så vi tar en sandsäck här borta. De som aldrig provat att slå, de tror att man kanske slår så här. Men i karate säger mina lärare att man ska tänka sig att målet är långt inne i materialet. Så man siktar egentligen och slår igenom det. Om man djup förståelse för det så förstår man också bättre hur en vevaxel funkar. För syftet är ju att hastigheten är stor där. Man vill ju träffa målet när hastigheten är stor. Precis i vändpunkten så är hastigheten ögonblickligt noll. Och Ett välkänt test på det i karate är karate att slå sönder plankor eller betongplattor. Här är en tentuppgift om det. Pausa och läs igenom den. Den här uppgiften visar sig vara ganska svår. Så du som är lite utmaning ska absolut tänka på den här. Men du som redan har svårt, tänk så här istället. Vad var det jag lärde mig från det här exemplet? Jo, om jag kan slå lite grann. Jag kan kompensantuppdela ut efter radiell led och vinkelled, som vi pratar om i polära koordinater. Men det vi borde komma fram till är att längst ut i rörelsen så borde hastigheten vara noll. Men det här var ju gör det själv. Du kanske inte har någon sandsäck eller betongplatta hemma. För allting som går att deformera kan man prova att slå på och filma. Så prova bara med största försiktighet att slå på en boll. Och när handen kommer så deformeras bollen mer än man kanske tror. Det här är en full pumpad fotboll. Man hinner inte se i videon att den deformeras så där mycket. Hade du inte fotboll heller så kan du alltid prova en toarulle. Så på slutet av dynamiken pratar vi just om stöt. Och Stöt är någonting som förekommer i många sporter. I brännboll eller baseball eller softball till exempel så är det stöt mellan brännbollsträt och bollen. Precis efter träffen så far bollen iväg ganska fort. Men notera att själva trät utsatt för extern krafter som själv står på marken och håller i trätt. Men sådant stöt är det i många sporter. Till exempel när du slår en hockeypuck som kommer här. Det är en uppgift från gymnasiequizet. Så gå ner tillbaka och titta vad du svarade på den här frågan. Ungefär hälften gör fel på några korta avslutande exempel. Bollkollision är väldigt intressant ur fysiksynpunkt. Så även om inte en brännboll och en fotboll förekommer i samma sport så kan du använda den utrustning du har för att göra stöt när du har två fria objekt. Så här kommer ett större och tyngre objekt och slussar bort ett litet fjuttigt objekt. Och Här är den här bollen ungefär som en elektron som kolliderar med luftmolekyl i betastrålning i kärnfysik. Två korta kommentarer om andra sporter i friidrott, till exempel höjdhopp eller längdhopp. Kan man göra en väldigt förenklad modell av hopparen som en stel kropp utan led till att börja med. Kom ihåg att i så hade vi två ledpunkter. Men vi börjar med noll ledpunkter för att göra det enkelt för oss. Men den här stången som glider här slår i någonting. Då kommer den att flyga över ja, ribban då i det här förhoppningsvis. Men en fantastisk sak med höjdhoppare är att de kan böja sig. Så masscentrum ligger här nere så kan det gå under ribban medan du som hoppar och går över. Så vi ser olika nivåer av mekaniska modeller är partikel, stelkropp utan led, stelkropp med en led, stelkropp med två leder och så vidare. Men ibland kan man vara drastisk så även något så komplicerat som en häst kan man försöka modellera som en partikel. Så passa gärna och se om du själv kan sätta dig in i det här Kolla på tentuppgift som också är en intressant vidare fråga om det blir rotation i avstampet. Om det spelar roll för hoppet. Så här har vi kommit till gränsen av det vi klarar av. Stelkroppsstatik det gör vi på den här kursen med kraftmoment. Men stelkroppsdynamik kommer jag ha väldigt svårt för. Till exempel är fotboll är bra exempel. Den där lilla studsen den är egentligen väldigt komplicerad för om det är skruv så ser den på väg åt höger men studsar den nu så studsar den rakt ner. Tänk att försöka skriva upp ekvationer för den här studsen. Det kanske man klarar av i me mekanik 2 men inte här. Det blir ännu mer komplicerat om man pratar om luftmotstånd för ett så här utsträckt komplicerat objekt som en häst. Luftmotstånd beskriver man i fluidmekanik. Det är ett komplicerat och ett aktivt forskningsområde som har jättemånga tillämpningar. Jättespännande, jag har andra videor om det men det ingår inte i den här kursen. Men en fluid en som en gas eller vätska, till exempel luft, den är deformerbar. Den är mer som den där geléklumpen, mycket mer komplicerad. Så då säger ni, varför pratar vi om saker som vi inte ska göra på den här kursen, som kapitel 21? som handlar om en snurrande amerikansk fotboll. Jo, för att du ska försöka hitta något dynamiskt i din sport som du kan förstå nu utifrån den här videon. Sen ska vi lämna resten åt framtiden. Men det är svårt att veta vad som är svårt. Som inte jag har det sagt där kanske du borde prata om skruv och sen insett att du kommer inte kunna beskriva det med de redskap vi har. De gamla grekerna visste inte att det var friktion som var i vägen och hindrade dem att förstå Newtons andra lag. Att kraft motsvarar acceleration, inte att kraft motsvarar hastighet. Se ut eller in och gör det själv. Ta din kroppsliga erfarenhet som du redan har av din sport och koppla den till mekanik. Men då säger någon, Men jag är gamer, kan jag få lite kroppslig erfarenhet från mina spel? Ja, då ställer jag en motfråga, vad är det för mekanik som beskriver hur saker rör sig i spelet? Är det Newtons lagar? Jag tror vi kan komma överens om att om det inte är Newtons lagar, eller om du inte vet så kommer nog inte den här erfarenheten, oavsett om det är kroppslig eller inte, och hjälpa på den här kursen eftersom vi pratar om lagar som beskriver verkligheten som Newtons lagar. Men man ska aldrig säga aldrig. Det finns spel då Newtons lagar är detaljerat inkorporerade i koden bakom spelet. Till exempel Unravel, där min gamla medstudent i fysik, Jakob har tryckt in Newtons lagar i spelet. Så spelar man Unravel så får man någon intuition för en viss typ av utsträckta kroppar. Men i många spel är koden inte tillgänglig så du kan aldrig veta om det är realistiskt eller inte. Så då kanske det känns mindre bra idé just för den här kursen. Så har du inget annat så ut och springa